Hej och välkomna till dagens video. Idag ska vi skapa en sim till min nya serie. Och det är Fattig till rik som jag kommer börja spela in och visa på min kanal. Men som sagt, jag kommer inte följa reglerna som de har satt ut, men lite av dem. Men hon kommer få ha den gubbsimmen jag kommer göra. Hon kommer få ha en säng. Ooh, like Barba boy. Det är allt hon får ha. Och inga pengar. Hon måste flytta till den största tomten som finns i hela spelet. Och så får hon ha en säng. Men mer i det när vi börjar spela in serien. Men just idag ska vi spela in när jag skapar henne. Och bakstolen ligger ju lite att hon gjorde inte någonting hemma alls. Hennes föräldrar... Jag har ingen riktig bakhistoria. Har jag inte. Vi ska se vad vi ska hitta på för... för grejer. Hon vill nog vara ett superpäron. Aha! Vi har kollat lite på reglerna. Hon vill vara superpäron, kreativ och denklig och vegetarian. Och enda hon får tjäna pengar på, det är det första hon får göra är att typ samla grejer till att man typ når 1000 kronor eller något sånt. Då får hon börja bygga huset. Och nu ska vi se vad hon ska ha för hår. Vi ska se om vi hittar något bra namn åt henne. Jag är inte bra på namn. Addison är vad hon får heta. Addison. Vi måste hitta ett bra namn efter namn eftersom att alla hennes barn kommer ha det också. Hoax. Och som det är ner, jag kommer skriva ner hennes namn. Hennes efternamn. Så att jag kan döpa alla hennes barn till det. Innan barnen och det växer upp så måste de maxa sina färdigheter. Men nu ska vi fixa hennes hår. Vi måste hitta något bra hår som passar i en fattig till rik serie. Det här håret tycker jag om ganska mycket. Så kommer vi få ha det där håret. Det kanske är en galen färg som rosa. Och se om barnen ärver efter henne när de blir större. Och hennes ögonbryn får vi ta och fixa till lite. Och ögonen ska faktiskt vara röda. För det är ganska svårt. Eller om de ska vara lila till och med. Som ni verkar så har hon fått finnar och sånt. Jag vill inte ha några finnar, även fast det såg väldigt fint ut.
Sydney i början. Nu kommer hon inte få ha något smink. Nej. Vi ska göra henne lite smalare. Wanu, Watso. Det där. Och hon kommer självklart inte få ha armband eller halsband heller. För det passar inte riktigt när man är fattig. Nu ska vi se om vi hittar några bra kläder. Det henne passar bättre. Hon kommer från en rik familj. Så något mellan inte fattig klädd men inte heller rik klädd. Något mitt emellan. Jag tror att det passar henne väldigt bra. Och eftersom hon också är fattig så kommer hon bara få ha en klädstil på varje. Men sen ju rikare hon blir, ju mer olika kläder kommer hon kunna ha. Men hennes mål är att hon vill vara superfär och samtidigt hon blir rik. Jag har en herrgård med massor med barn och en bra man. Ja. Och hennes favoritfärg kommer nog vara gul, för jag tycker hon passar ganska bra i gult. Ni kanske inte håller med, så ni får gärna lämna en kommentar i kommentarfältet om ni vill att det är något jag ska ändra på henne. Eller ska jag ge tips på regler jag kan använda. Kanske väljer just din regler att ha med i själva utmaningen. Ni får gärna skapa gubbar eller hus till henne. Och det kommer vara under hashtag fattig till rik kommer det vara. Och jag kommer lämna det också i beskrivningen. Kommer jag göra. Jag tror att jag ska sänka spelljudet lite. Så att ni hör lite vad jag säger. Mycket bättre. Nu ska vi försöka hitta någon klänning åt henne och passa henne. Och det vi kommer att göra i dagens avsnitt, det är att skapa henne och flytta henne till en tomt. Och självklart köpa en säng och en buske så att hon kan kissa i. Men sen kommer vi ta bort alla pengar. Och det första hon måste tjäna till först är genom att leta saker som hon kan sälja, alltså stenar och så. Men inte växter och det, för att det får hon vänta med tills hon har fått upp en vägg i alla fall. Eller ett rum. Jag är ingen fan av de där skorna eller strumporna. Och självklart den här klänningen ska ju vara gul. För gul är den färgen jag kommer använda ganska mycket på henne.
Och som jag sa, ni får gärna lämna en kommentar på regler som ni tycker man ska ha i en fattig till rik utmaning. Men jag har inte kollat på dem så mycket. Jag brukar inte vara en höjdare som tycker om att följa regler. Men några regler kommer jag följa. Men jag vill gärna att ni faktiskt lämnar kommentarer ner i kommentarfältet på regler som ni vill att jag ska ha med i utmaningen. Kanske just din regler blir uttagen till utmaningen. Och jag hoppas verkligen att ni har haft ett bra höstlov och sådana grejer. Och som jag märker så har inte jag spelat in så mycket Sims och olika grejer. För att jag har gjort lite andra saker, som att spela Ark, ett annat spel som jag spelar på min kanal. Men jag har inte hunnit spela in någon bra mer video på den. Men det kommer komma upp i framtiden. Lika som att jag också kommer starta en ny serie efter det här också på The Sims 4. Och kommentera gärna vilken mer utmaning ni vill se på Sims 4 i kommentarfältet. Och nu måste vi försöka hitta några bra festbyxor eller kjol eller något sånt. Och självklart så måste de ha strumpor. Men det syns inte, men det gör inte så mycket. Verkligen har gillat den här videon. Jag vet att det är många av er som har frågat just efter fattig till rik utmaning. Och självklart ska vi då se till så att ni får en sån utmaning. Eftersom att vi har årstider installerade på The Sims 4 kommer vi ha årstider också i den här utmaningen. Men jag funderar på om jag ska faktiskt starta en den här utmaningen som man har olika, som mint och sådana grejer. Jag kommer inte ihåg vad just den utmaningen heter. Men det är nog en jag kommer starta småningom i den här kanalen. Men först vill jag komma igång med den här fattig till rik-serien och börja med. Men nu ska vi gå igenom hennes idéer, eller det hon har. Och hennes kläder. Sen ska vi flytta henne till tomten. Och som sagt, hon är superpäron. Hon vill vara den bästa föräldern med alla sina barn. Så nu är hon kreativ. Hon är ordentlig. Hon vill gärna ha rent omkring sig. Inte mycket skit och sånt. Och så är hon vegetarian. Och vegetarian kan ju vara en utmaning när det gäller The Sims. Jag vet inte om det finns så många vegetarianska rätter.
Men jag är själv vegetarian i verkligheten. Så det är därför jag just väljer vegetarian. Och det är det hon är. Och här är hennes vardag. Kläder. Typ festkläder, finkläder. Här är hennes träningskläder. Sovkläder. Andra festkläder. Badkläder. Varmt väder. Och vinter. Kallt väder. Och hon heter här Addison Hoops. Och nu som jag sa, jag kommer lägga upp den här gubben också på galleriet. Och för att göra det då står där. Och trycker man på den. Och här kan man också skriva hashtag fattig till rik. Så om ni trycker på hashtag och skriver fattig till rik. Och också hashtag Delikitty som min kanal heter på YouTube. Där kommer ni hitta de gubbarna och grejer. Och som ni ser, hoops. Så kommer det stå som. Och jag kommer börja på faktiskt på våren. Och sen ska jag kolla över mina inställningar. För att jag ska se hur normal kommer vi ha på. För det är ungefär bra. Och sen kommer vi också ha säsonger. Men det kommer jag ha 28 dagar. Så egentligen kanske vi ska ha på lång. Så det kommer bli en lång utmaning. Och nu ska vi se var den största kan vara någonstans. Vi tar någon som är tom. Och det tror jag är en request. Här har vi 50x40. Det får duga. Och som ni ser kommer jag nu flytta in henne på den här. Och skaffa henne en billigaste sängen som finns. Och en buske. Sen kommer jag ta bort alla pengar. För det är att de vanliga är att man inte får ha någon säng eller så för man har byggt ett hus. Den dyraste sängen. Det kommer vara någon billig. Men inte för obekväm. Hon kommer få ta den här sängen. Och sen sa jag också att hon skulle få en buske som hon kan kissa i. Det är jag kommer få. Och nu ska jag kolla upp fusk så att jag kan ta bort pengarna. Det är vad jag kommer göra nu.
självklart hade jag nedskrivet förut. Men jag har inte det längre. Och det är, man måste alltid skriva test. Testing true är den kod man använder. Och nu är det hur man tar bort pengar. De flesta kanske vet hur man tar bort. Pengar. Så det är vad jag kommer göra nu. Jag tar bort pengarna från henne. Och sen ska vi inte spela så mycket idag. Mer på den här serien. Som ni ser nu har jag tagit bort de pengarna hon hade. Men man kan ju också, om man vill, lägga de här lite längre bort. Det kommer ju vara mycket. Men som jag sa nu i videon, glöm inte bort att kommentera, gilla, dela, prenumerera på min kanal och ring självklart den lilla ringklockan. Så ni inte missar nästa avsnitt av Fattig till rik som kommer på min kanal inom kort. Och som jag sa också, så kommer ni kunna lämna gubbar, hus som kostar olika mycket som hon ska nå upp till på hashtag Delikitty eller Fattig till rik i galleriet på The Sims 4. Och jag hoppas verkligen att ni tycker om att meddra till den här serien, för att jag vet att det är många av er som har önskat den här serien. Och självklart ska jag försöka klara hela utmaningen. Men så också som lämna gärna en kommentar på om ni vill att det är något jag ska ändra på henne. Eller om ni vill att det är någon annan utmaning jag ska köra. Det blev jättebra. Och tack för att ni tittar på dagens video. Så ses vi nästa gång. Tack och hej! Hälsningar från Delikitty.